de stannar till. Fuck. Och det var en kar där, ja. Två stycken, det var en tvåsitsbil. De är på väg mot mig, jag lubbar bara mot er. Ja, jag springer mot er för fullt. Ja. Jag är precis på... Jajamän, jag kommer till toppen, jag kommer till toppen. De jagar efter mig båda två. Tänk på att det är en som har kvar nu alltså. Ja, uppe vid trädet. Okej. Ja, där är fler. Det är jag som kör bil. Ja, de är döda. Eller de är nere. Jag ser. Vart är han då? Vid det gula huset eller? Precis på kråd. Spring in i bilen. Hoppa in i bilen. Det är två. Han blev påkörd. Vänta. Han kör på sig själv. Och den andra är vid muren. Han är knockad. Död. Nej, det är en på mig, på mig. Och en bil. Att han inte dör! Han är på mitt lik, han kommer döda mig. Slå ihjäl mig. Jag springer fort som fan. Han försöker slå ihjäl mig nu. Ja. Han är död. Gick runt hörnet bara ett skott. Yes, då kommer jag åka ner hit. Ja, jag ser. Vänta tills de har börjat springa ifrån båten lite då. Vänta, de droppar grejer, ja. Börja nu. De har sett oss. Två. Ja. Död. Fan. Varför stannar inte den ena vid på? Han hade ingen hjälm eller? Fattar hur länge de har varit ute i vattnet så på. Jag behöver inte lota något. Nej, jag skiter. Vi kommer från Gearsport rakt mot dig. Två stycken. Ja. Det är två stycken i första bilen. Ser de inte ens? Nu ser de. Tre. Knock en. Kom en till där, ja. Tre knockade. Kom en till bil. Åh, jag måste backa! Eller vid nya bilen. Ja, men han som åkte förbi oss. Jag kan inte skjuta dem i vattnet. Det är en bil där vart. Säger de det? Va? De som är knockade kommer ju dö, det är ju lugnt. Han ska få stå till rävar. Aj, aj. Men det var ju en bil som åkte förbi oss, ja, här först. Ja, jag vet. De måste... Fan, vad tar vi? Ja, vi behöver röra på oss.